undrar vad Norge har soldater. Det är inte undra på att de har soldater. They're scraping the barrel. Ask to join. Jag kan gå med NATO, fast jag tänker fan inte gå med NATO. Det betyder att jag inte får bråka med andra NATO-länder. Det är ju diskriminering. De måste ju tänka på oss vikingar som har det i blodet. Hur ska vi kunna må bra och leva bra om inte vi får utöka vår kultur av att mörda och plundra? Och dricka mjöd, fast det kan ju vi för sig göra. Vi kanske borde sänka mjödskatten. Har vi mjödskatt? Det vore ju en synd. Fan, vi har väl bomben. Jag fattar fortfarande inte hur det handlar. Om någon har en teori hur de fick igenom de här grejerna, för de är väl inte, de kanske helt enkelt hade ett fascistiskt en stund. Jag har inte en aning om de fick igenom det. Det känns väldigt underligt. Men på vad som känns ännu mer underligt, det är hur Danmark existerar. Men de borde ju vara monarkister snart. Då har jag boostar som fan, jag borde sluta boosta på grund av att de kommer bli monarkister. Det skulle vara roligt att lite kupper i landet bara för att det skulle bli skjutet och dödes. Ja, vi fick det här området. Alltså den här expansionen gjorde så jävla mycket nytta i början, så jag tror, åh, det var så fantastiskt. Vi måste komma ihåg att den nya produktionen av ubåtar produceras i rätt region. För det här Svealand produceras det här i. Då måste vi citera att de här också produceras i Svealand. Så Svealand, perfekt. Ni insåg vad ni skulle göra. Oj, nu fick vi ryssmusiken, helt perfekt. Det verkar som att deras öppna border policies märks upp på deras flaggor. Nu behöver vi mer resurser för att vi börjar faktiskt laga fabrikerna. Jävlar vad Ryssland borde vara glada i oss, på grund av att vi köper ju all skit ni själva inte vill ha. Vad är det här? United Russia, det är Putins parti, och här är det jävla nationalister. Jag vet inte ens hur ni får upp de här grejerna, men visst. En dag Putin så kommer vi ge er däng. Men det är inte idag, och det är inte den här nanosekunden. Ni är fortfarande griniga på Ukraina, men det borde de vara för ni tog Krim från den. Det borde 2 miljoner människor i Krim. Ja men se på fan. Ni kan faktiskt supporta hela det här, så det blir ett litet land vi tar. Oh god, sen vill vi ta oss idag, men vi vet ju vad som händer när vi tar landet med mer befolkning. Jag bara tänker vad som händer när vi tar det här landet. Det kommer typ bli 180 world tension. Det kanske till och med får del ut på mindre krig, bara för att vara effektivare. Alltså vi får helt enkelt vänta ner till world tension på 20. Jag är dock fortfarande förvånad att Kina och alla de här länderna inte bestämmer för sig för att göra stora konflikter. Jag menar Kim Jong-un. Vad fan, har du inte blivit av med dubbelhakan? Har du inte rökt bort den? En riktig viking hade gjort det, men en riktig viking är tjock precis som han är smart, precis som han är kurkad. Jag vet att det går inte ihop, men det är på grund av att ni inte har vikinglogik. Ni måste förstå er, om vi skulle kunna konstruera hela samhället efter vikingar så skulle allting vara mycket våldsammare, men det hade också varit mycket roligare. Fucking norska, jag vill attackera er så jävla hårt. Om vi gör en monarkist, ni kanske ni lämnar NATO. Det är det vi har teori med Danmark här i alla fall. Vi kommer helt vara beredda på NATO, för jag menar de slängde ut oss ur EU på någon jävla anledning, och jag kanske tyckte om att vara med i EU. Varför skulle vi inte få monarkister där? Är det du, Merkel, som kommer det jävla beslutet? Ja, du är i och för sig inte helt längre, Merkel. Och de här varför blir nazisterna ännu större? Har ni tog en sån minister eller? Det kan vi ju kolla. Nippidippidi, bippidippidi. Nej, det är ju ingen jävla nazist här inte. Jo, oj, oh. Så Tyskland valde medvetet att göra om sig själva till nazister. Hur pålitligt känns det här? Åh, oh, herregud. Jag var tvungen att kolla att allting fungerar, för vilket jag visste så kunde jag glömt bort det. Igen, det kan ha hänt att jag gjorde det. Hoppas ni bara inte bränner mig på bål som gjorde sist gång. För jag har fortfarande inte slutat klia på fötterna. Jag tänker alltid, när de brinner, det måste väl basic vara en kliande känsla, fast extremt mycket smärtsammare. I och för sig, när jag säger det där så skulle du kunna säga det om allting. Ja, det är som en känsla när du dricker vatten. Fast mycket smärtsammare. Goddammit, jag hörde själv dumt det var. Precisious guided firearm. Fuck, precisious. Fuck, jag ska inte försöka längre. I'm making a fool of myself. Early 3D construction. Grejen är att vi måste utveckla vår CSGO och Rush B-planer. Och jag vet att ni vill ha hashtag Rush B, men hashtag Rush B fungerar inte utan hashtag Putin. Put in Rush B in strategy guide. Det är ju basically vi gjort det här. Oh my god, det är ju Rush B. För vi rusher och vi ska till deras kapital, vilket oftast börjar på B i de här länderna. Nu gör det inte för sig, men vi kan döpa om det ifall vi behöver efter vi tog över. Och B, det betyder bomb. För vi bombar ju alltid deras kapitaler innan vi ockuperar dem. Så vi rusher bomber. Rush B, ja, det är ju fantastiskt att jag inte kom på det här för 23 sekunder sedan. Vi skulle, oh god, vi måste definitivt utöka vår rekrytering mer. Vi har 2 miljoner. Jag håller med er. Vi utökar det svenska militärprogrammet ännu fler gånger. Vi ökar en unit av er och en unit av er. Alltså jag vill ju nästan ha en till luftburna bataljonen, men vi behöver en till pansarregementet.
Åh, god. Åh, det är så fantastiskt vad dyrt det här kommer bli. Goddammit, har vi ens några fabriker kvar? Vi måste verkligen få tag i resurser. Nu har vi hamnat lite efter vad vi förut. Men vi ligger fortfarande inte kast till. Och det är väl alltid vi kan begära. För grejen är att vi har ingen riktig användning. Det är ju det vi sitter hela tiden. Vad fan ska vi använda våra civilian factories? Det är nog bra att vi använder för det här. Ni fortsätter in i den här armén. Och sen när den här är full så typ skickar vi ner till Afrika. För vi gör nötta ni också. Vi håller ett öga på Tyskland. Men menar, tar vi Tyskland då kommer hela världen att bli förbannad. Det får vi helt enkelt bara leva med. Men vi börjar närma oss. Så jag tycker att vi börjar fabricate på 50. Bara för att jag är extra snäll och hygglig mot er. Den här nanosekunden. Jag blir trigger. Varför är det inte snö här i Kanada? Varför kan vi inte åka över Kanada? Tänk om jag vill göra en otrolig yellow submarine. Indonesien. Vad fan är det här för något jävla land? Är inte det något? Ja, det är ju socialliberalt. Vad är det här för något jävla land? Det är konservativt. Jävlar vilken dålig bild. Den är ju från 80-talet. Du vet att du kunde ha tagit något annat än ditt klassfoto. Sen så kanske inte han såg så bra i sitt klassfoto. Hur finns det? Hur går det med de här länderna som fortfarande existerar? Ja, ni garanterade er independence. Det är ju bra. Jag bor i en miljon här. Jag bor det. För fan vad lite folk. Tänk att bo i Neapel. Eller Nepal. Det låter ju fan nästan behagligt. Det är ju inte en jävel där. Släpp all skit. Production efficiency. Oh, det vill vi ha. Jag vet att det är dyrt och sånt och vi egentligen borde investera i vapen, men vi måste tänka på Rushby. Vi ska aldrig glömma bort Rushby, Kingdom of Sweden. Jag vet att det var en terrängbil, vad fan vi producerade. Den var märkligt, men vi behöver inte bry oss. Kom igen, minskar det här. Hur mycket minskar det här? Vi kan kolla exakt i procent här. Det blir en ny månad här nu, så ska vi se hur mycket det minskar. Ja, vänta, det gör nog så att det går precis varje månad. Hur mycket minskar den här månaden går över? Det är väl 28 på februari. Oj, det minskar ganska effektivt. Det minskar alltså ungefär 0,8 då varje gång. Så det minskar alltså 5% av det totala, verkar det som. Vilket betyder om 4 månader så kan vi börja justify. Det betyder att vi kommer. God, vad vi producerar skit. Det är helt fantastiskt. Åh, jag känner mig som en liten skolflicka igen. Kan vi, är det någon jävla här som är bra på ubåtar i och för sig? Du, är du bra på ubåtar, Carry? Submarines är du jättebra på, då tar vi den direkt. Jag vet inte fan vad det är för en jävla kontrakt, men jag hoppas fan att de är villiga på att hjälpa till på något sätt och vis. Vi har vår bombskiten ur Danmarkplan fortfarande i på plats ifall vi någonsin skulle behöva. Kina tydligen öppnar sin ekonomi igen. Jag förstod inte ens varför ni stängde, men visst, vi kanske bygger ett radiotorn här också så vi kan hålla koll på vad fan danskarna håller på med. Så vi bygger 2 radiotorn, vilket jag vet så kan vi bygga anti-air här och skjuta ner allting vi hittar. Var det inte det vi gjorde här uppe i Nej, det gjorde vi inte. Fuck! Man tänker att man gör något, men sen visar sig nej, det gjorde man inte. Är det bara vi som bygger radiotorn? Eller i och för sig, vi har ju snott ett par radiotorn så det borde vara helt ordentligt. Kom jag om ner till 50% nu, nästa månad, vi kan ju inte vänta i 2 nanosekunder. Det går ju för långsamt, jag hinner ju tappa mina löständer. Speciellt nu när vi rekryterar ännu fler soldater från den här fantastiska. Och god, just det, Ryssland kommer ju försöka göra någonting på oss. Så vi kan lika gärna börja med plan. Hoppas att Ryssland inte behöver skiten ur oss nummer 3. Jag vet att vi har nya stridsvagnar, men vi har en hel gräns här att tänka på. Inte en jävla ryska får komma in i vårt Finland. Finland är vårt. Precis som det var för 400 år sedan. Eller vänta, 200 år sedan. Jag glömde bort åren där lite. Så vi bombar upp den skiten. Vilket jag bryr mig, så vill vi ha ett starkt försvar här. Vid norska gränsen också. Hela Värmland, hela Norrland. Vad fan hände med Dalarna? Grena, det kommer ju ta jävla tid, men det betyder att våra fabriker har lite att göra. Du tror att det inte kostar pengar här, utan legit bara kostar fabrikens underhåll. Vi har ju ingen som försvarar nu vid norska gränsen, men om vi någonsin skulle behöva så har vi det här. Så det betyder att vi har världens bästa gräns någonsin. Och bara för att vara säker, ifall de skulle komma in i själva i Sverige, så drar vi en fin gräns bara rakt över så här. Som en liten fallback line. Nu ska vi ännu bättre stridsvagnar, eller vad tycker vi? Vi får pausa här så vi inte går för långt. Det här är 6 miljoner år längre fram, men vi börjar ens närma oss och ta över hela universum på alla sätt och vis. Vi behöver fortfarande ingen military police, för folk tycker om oss på grund av att vi inte är ett världskrig. Så behöver vi faktiskt inte tvinga folk att tycka om oss. De tycker självmant om oss, vilket är ganska idiotiskt på alla sätt och vis. Jag kritiserar inte överhuvudtaget. Bättre stridsvagnar. Åh, vad dyrt det kommer bli att sätta in dem här. Sen nästa stridsvagn så kan vi börja med våra vikingvarianter av stridsvagnar för att se till att de håller den finaste vikingkvaliteten. Jävla tid det kommer att ta och bygga all den där skiten. Nu ligger vi med våra nya regiment förresten. Snart färdigt. Oh god. Vi producerar alltså vi producerar 8 regiment nu i taget istället för det vi börjar med som var 2. Oh god, jag insåg nyss att vi till producerar olja i vår nation. Goddamn. Det betyder att vi gör nytta.
Jo, vi har 32 kärnvapenmissiler kvar. Vi börjar närma oss 50. Nej, gjorde vi inte på grund av att vi var pauser och ta hand om den här grejen. Naval Strike, Torpedo Tactics. Ja, det kommer ju inte fungera om huvudtaget för oss. Men vi behöver mer strategic bomb. Ja, det duger, det är någonting. Och det är det viktigaste vi behöver leva med. Fuck it, jag är jättesnäll mot er nu. Vi börjar till och med nu och fabricate. Bara för er skull, se det som en tidlig kärnvapenjulklapp. Kedvapen, det är fina grejer det. Jag kan till och med borsta tänderna med det. På grund av att efter du har gjort det så har du inga tänder kvar att borsta. Mycket praktiskt. För mig som är 87 år gammal och inte har haft tänder på de närmaste 33 åren. Jag förlorar om när jag åt på en karamell. Åh, god, tänk att bli gammal och tappa tänder bara för att du äter en karamell. Oh my god, jag vet inte varför jag kollade i Brasilien. Av någon anledning så tänkte jag att jag ägde Brasilien och att de gjorde allting jag sa. Men jag tror att jag bara tänker på Victoria, jag börjar lira igen. Det bor väldigt lite människor i Mauritanien också, vilket blir ett perfekt extra land att ta det. För då kan vi göra många små men snabba krig. Förhoppningsvis. Mali. Åh, herregud, varför bor det mest människor här uppe? Ni är ju inte ens nära vattnet och i... Varför? God, 88 000, jag tror det stod 88 miljoner. Så det är väldigt många småländer där, så det blir helt perfekt. Och så får vi äta upp all den här skiten. Och sen kommer vi på Big Juicy Cake. Det är som att vi äter körsbäret, men istället för körsbär så är det människoliv. God. Om du skulle kunna tillägga, jag måste bli bra på koning. Jag måste bli det så att jag kan göra mina egna fantastiska vikingmods. Tänk att allting bara är vikingar. Jävlar vad fort ni skulle tröttna. Hälften av er sa ja där, men jag vet att jag bara sa det som en kuggfråga. För jag visste om ni skulle säga ja där, då betyder att ni inte var vikinger. Och ni borde skämmas direkt, gå in i skamvrån nu och slö ner er själva ända tills det är 13 hörl i baken och grannen kollar ner och frågar ifall ni ska med på fika. Sen blir du den grannen dra åt helvete, för den jäveln ska vi fan inte komma hit och koxa med sitt jävla fika. Jag tror att han är någonting, men bara för att han har fika och vi inte har löst henne. Vi har 2 miljoner, vi borde öka vårt program ännu mera. En till! Perfekt, vi ökar till med... Oj god, vi hade inte resurser för att bygga en ny nu. Jo, det hade vi. Bra, då ökar vi med en artilleri till. Vi ska ha en mega produktion av soldater. För när väl armén är fungerande och står där den ska stå, då kan de ju inte slå ner oss mer. God, är det fortfarande fabriker som lagas? Jag trodde att vi slutade med det 83. Vi kan ju kolla. Vad fan, hur många fabriker är det som dras i? Fyra stycken till. Troligtvis kommer vi behöva beställning till. Sen kommer... Ja, en väldigt stor beställning. Så den som säljer förstärkt betong, det skulle ju vara väldigt lövlycklig. Jag kollar på dig, norsken. Jag vet, har ni inte ens... Ask to join faction. Norway's not leader. Ja, men grejen, Norge, du ska inte leda din jävla faction. I Ryssland, hur går det med? Har ni byggt fler soldater under de senaste... Ja, ni har ju 200 soldater och regiment. Och jag menar, vi har... Vi börjar närma oss 100, så vi i snitt så börjar vi bli lika starka som Ryssland. Vi är garanterat mer bepansrade än vad Ryssland är. Och Norge är också beredda på att slå ner Ryssland. Det skulle vara roligt ifall vi triggade igång ett till och bara råka få NATO uppe på Ryssland. Fast då måste vi sno mer land från NATO. 3 stycken blir färdiga samtidigt. Perfekt. Vi har 2 miljoner soldater som kan dö. Vi ökar med 3600. Oh my god, det är så bra. Vi är nu mindre än en 20. Vi är ungefär en 20. Den äkta svenska befolkningen som börjar med att erövra världen nu är bara en 20-del av den faktiska befolkningen i nationen. Om vi inte räknar det som kolonier, vilket vi skulle kunna göra då vi alltså inte får 100% av manpower därifrån. Vi kommer snart ner vid 50%, betyder att vi snart får hoppa på er. Fascinerande. Alltså på grund av att det var ganska högt så gick det lite snabbare för justification. Men vi kan inte ha att alla börjar joina NATO. Det är kört. Vi måste plocka alla länder som inte är NATO. Sen måste vi besegra NATO. Jag menar, NATO har ju problemet att det är ganska utspritt. Jag menar, bara att möta alla de här på en och samma gång är en jävla kamp. Jag förstår ju att vi kommer bygga upp med soldater här för att slösa mot USA. Vi kommer göra snabb invasioner på Norge i de här områdena. Vi tänker att vi plockar hela världen förutom det här. Det är fortfarande en stor utmaning. Vi kommer behöva minst 300 000 soldater, men än så länge, på grund av att vi är så pass smart och gör på sättet vi gör, så har vi inte kollapsat. Vi hade aldrig... Det här är alltså legit det mest effektiva sättet att ta över världen på. Och det är min egen personliga idé jag har kommit på. Okej, jag har inte kommit på den, men... Eller jo, jag har kommit på den, men jag tror att flera har kommit på den innan då. För det är ganska basic grejer egentligen. Early 3D construction. Åh, oh, jag har bättre fabriker. Behöver research... Ja, holy shit! Jag vet ju hur mycket resurser vi har brist på. Snart börjar vi här med extrema stridsfordon. Oh god, stridsfordon. Kan vi verkligen lite på det där? Åh god, min näsa. Åh, jag trodde att det var mjöd jag luktade på det där. Kokainmjöd från Colombia. Men tyvärr så har jag inte tog över Colombia. Så jag blir lite allergisk mot när jag tog med det. Jag har fan aldrig haft en allergisk reaktion.
Jag antar att jag har haft väldigt tur. Alltså jag har haft det bara att jag har varit för viking för att inte insett. Det kan vara en fin blandning faktiskt. På tanke på att jag knappt håller koll på vad fan jag gör på dagar. Ena sekunden är jag i England och bränner ner byar. Och andra sekunden är jag i Tyskland och citerar att ett nationalistparti kommer dit. Varför jag gör tror jag inte blekast av. Nej, för det kommer säkert backfire och de kommer slägga in mig i ett fängelse och avrätta mig. Om någon nu kunde avrätta vikingar, det vill säga. Har vi bara en produktion på det här som är vår main army, och då vet vi vad vår nya grej kommer vara på. Och det kommer vara på de här. Så alla nya fabriker kommer ramla in där. Jag vet att vi behöver mer resurser, bla bla bla. Vi utvecklar bla bla bla. Vi är bäst på alla sätt och vis, bla bla bla. Kan vi göra bättre militärer? Mm. Jag tror fan att de här Netwarrior, ni ska fan ha lite hackers här. Nu jävlar ska vi dedosa dem tillsammans. Det tror jag att jag kan lita på er på att dedosa allting som existerar. Vänta, hur? Oh god, vi börjar faktiskt tappa väldigt många fabriker på grund av att så jävla många använder i produktionen av våra arméer. Men vi ligger väl bra till. Jag menar infantry weapon. Ja, det ligger vi bra till med. Oh my god, vi har alltså en extrem överproduktion av våra infantry weapons, vad det verkar som. Så vi skulle basically kunna ta bort en hel fabrik. Vi borde ta bort en hel fabrik. Borde vi? Ja, det gör vi. Så. Jag vet att ni kommer lägga på annat och ni kommer behöva köpa in mer resurser, men samtidigt, det var en så jävla extrem överproduktion. Jag vet att Ryssland inte ger oss alla våra varor. Det är på grund av att Ryssland hatar oss innerst inne trots att vi tänker ockupera hela deras land. Titt, vet du, fan jag köper in från Frankrike, jag måste i Ryssland. Ni är ju inte ens i krig med någon, men fan är det som sänker era konvojer? Så, nu kommer ni igång igen. Indonesien, jag är rädd att vi inte kommer använda våra fabriker mer för att producera någon mer skit på grund av att vi inte har rummet. Någon enstaka minister till vi skulle kunna göra, vi har inte gjort vår faction igen än. Och jag kommer ihåg namnen, jag skrev ner alla namn här på ett fint block, så jag vet exakt vad vi kommer döpa till. Med inflytande från alla håriga lortiga vikingar ni är. Warwick, det skulle ju vara troligt att bara butta upp till 70, men det har vi inte gjort än. Så vi tar väl in någon sån här jävla, oh my god, strategic bomber. Ja, goddammit. Ska vi helt enkelt göra så att vi smör lite för England, så får vi det här gjort. Sen kan vi använda våra points bara på att göra jävla kupper över hela världen. Det är det viktigaste som finns. God, vad points det tog bara på grund av att vi inte har samma ideologi. Det är bara det jag smör för dock. Danmark, har du böteparti igen eller? Fan, jag har ju aldrig val. Som du ser ut har du knappt val i huvudet. Fan, får jag attackera landet? Rysslands försvar verkar dock väldigt bra, men det är om de inte slänger hela armén på oss. Vilket vi är tacksamma för tillfället. Och snart ska vi hoppa på en lille söte Västsahara. Jo, det är så gulligt och vackert. Det är om vi skulle boosta monarkister i USA. Vem fan skulle bli monarkist i USA? Det måste vara en sån här generic namn som inte har någon riktig betydelse. För jag kan inte tänka mig att det finns någon som skulle kunna bli monarkist i USA. Om inte typ drottningen i England och kusin till den människan. Det skulle nog vara det bästa. Oj, vi börjar snart ramla ner under 2 miljoner. Det är helt perfekt. För då hade vi aldrig nått upp i de här siffrorna annars. Vi behöver mer extensive conscript. På grund av att det betyder att vi kommer att ha ännu mer soldater som kan dö. Oj, mer soldater för det. Bra, gå dit och se till att det är vakter mot ryssen. Sen blir det ju... Jag tror fan att vi ska göra en helt ny armé som vi lägger vid Norge nu och bara börja bunkra upp den också som en separat armé. För jag menar, vi behöver ju bara en armé här nere, och det är ju den som är smockfull som kommer brutalt förgör Västsahara. Eller var det Västsahara? Nej, titt, vi får hoppa på Västsahara. Vi antar att vi declare war då. Ja, och lite world tension. Men det lär väl inte vara hela världen om vi drar ut på kriget. Jag tror inte ens vi behöver kärnvapenbomber här. Tydligen inte, för de mörker inte ens attackera på alla fronter. Vi hade kunnat tro att det här området skulle vara lätt att döda när vi skickar in 200 000 på bara storma rakt in och döda alldeles vis. Hallå, ni glömde den viktiga delen och faktiskt ta över det landet vi ska äga. Så, perfekt. Vad händer om vi tar det här landet? Det är fortfarande mindre än vad det var förut, och det betyder att ingen kommer riktigt bli griniga. Perfekt! Okej, de kommer ju bli griniga, men de kommer inte ha någonting att säga till dem. Så nu ställer vi nästa hedliga land vi ska ockupera, Mauritania. Jag tror att du uttalar det så, Mauritania. Fuck man, I don't know everything. Ja, fuck, nu fick vi för många fabriker. Får vi nya civilian factories när vi gör det här? Oh god, vi ligger väldigt dåligt på att vi ska bygga alla de här grejerna. Oh, we got one big delivery going, don't we? Här har vi multi-role fighters, så det är perfekt. Nu har vi den på den bästa effekten, sen skulle vi kunna göra att vi får bättre trade deal. Vi fick lite mer folk, men fan, det bodde ju inte en jävel där egentligen. Fuck man, vi måste producera våra egna varor. Vi ska kolla hur mycket vi kan bygga i Afrika, men jag tror att de är väldigt ordentligt developed redan som det är. Vi kollar här. Shit, vi kan ju börja bygga nya på grund av att vi gjorde våra jävla reformer. Ja, men då gör vi det. Vi behöver civilian factories mer än något annat. På grund av att vi använder all trades. Fuck, egentligen skulle vi producera fler resurser, men det är ju därför vi ockuperar. Men de har aldrig tillräckligt med... Det finns alltså... Det är en liten filosofi för hela världen.
Det finns alltså mer fabriker än vad det finns resurser. Så vi kan alltså producera mer saker än vad vi kan förbruka. Eller vad jorden kan producera. Det är ganska fascinerande egentligen. Nej, alltså det är ganska... Jo, fan, mänskligheten kan producera mer än vad jorden kan producera. Det är ganska basic fakta på grund av att vi är så effektiva. Mycket runt trott. Nu är vi bara i 7 miljarder människor.